Du, Jeff, vet vad vi ska göra idag? Nej, vadå? Vi ska faktiskt... Nej, det ska vi inte göra. Det kommer att dröja ett litet tag till faktiskt. Men det vi ska göra, mina vänner, är att vi ska ta och fixa till Jumi lite grann. Hon ska väl på en väldigt viktig gala. Och vi står just nu inne i Styles. Och vi ska se till att Jumi blir riktigt fräsch och fin. Men jag tänkte vi skulle vara lite extra elaka mot henne idag. Oh my god, är det på riktigt? Ja, jag kan fixa till dig, skriver jag henne. Jag kan fixa till, det här är alltså något för henne. Jag vet, vi ska fixa till Jumi egentligen, jag vet inte riktigt vart hon är. Men jag ska fixa till henne här först. Du kan komma och sätta dig här. Kom och sätta dig här. Okej, vi ska alltså börja med att teststyla en av mina fans här. Och vi ska se här, kan vi sätta på, okej, en rosett, det är nice. Lite hår kan vi väl schysst ha, fast så kanske ska ha lite snyggare hår. Den här skulle, wow, what the? Vad är det där någonting? Okej, den är ganska snygg då, det måste jag ändå säga. Och så kan han ha lite sånt där hår. What, varför försvann den för? En luva kanske? Okej, vi ska ha den där fejan i alla fall. Och så ska man ha, nej, varför kan jag inte kombinera för? Okej, jag fattar. Vi måste göra sådär först. Så där får allt se ut. Jag hoppas du är väldigt, väldigt nöjd med det. Men den stora frågan är nu, vart är Jumi någonstans? Hon skulle ju komma hit till min fina frisörsalong och bli pimpad av mig. Men vart är hon? Jumi? Jumi? Jumi, hejsan! Vilken tid det tar, jag har suttit och väntat på dig hela tiden, sen klockan 11 faktiskt. Ja, men jag har haft massa kunder här som har velat bli jättefint stylad och du sa mig. Så du älskling, lyssna på mig nu. Nu följer du med mig. Vad var det för gala du skulle gå på idag? Ja, jag ska till den nya Bloxburg-galan. Och jag är så, alltså, jag kommer känna mig som en... Som en bal på slottet kommer jag säga. Ja, det kommer bli så fint, Jo, det kan jag lova. Ja, är det där din stol? Okej. Ja, det är min stol, exakt. Så du kan slå den ner där bara. Oh, jo! Vadå? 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 Vad har Jennifer för någonting på sig? Nej, men det där är... Jag har stylat henne! Hon är ju jättefin ju! Jag ska bara blåsa henne... Har du stylat Jennifer? Ja, jamen, jag ska blåsa hennes hår lite grann här bara, sådär. Ser du, fick jag pengar också. Okej. Okay. Sådär. Jag vet inte om jag vill bli stylad längre. Åh oh, nej, jag har ju inga hår nu! Men det lugnt ju, men jag fixar det. Men du, visst gillar du fjärilar? Ja, det gör jag ju väldigt mycket. Just det, då kanske vi kan hitta någon fjärilstema till dig. Ja! Men vi ska kolla här först om vi kan hitta någonting. Vi kanske skulle kunna aktivera en lite schysst hårfrisyr först på det. Den där är ganska fin, modern. Det ser lite mopsigt ut. Nej. Du vet inte, Jimmy. Du vet inte. Du ska även få den där av mig. Boom! Så jag tänkte nämligen så här. Nu har du en väldigt, väldigt fin frisyr här. Men jag vill ha in någon annan färg, någon annan nyans, tack Tom. Okej, du vill ha en annan färg, du vill ha svart. Okej, sådär, Jumi har fått lite annan färg, en annan touch på håret. Så, Jumi, jag är jättenöjd. Är du jättenöjd? Nej, jag är inte jättenöjd. Det var ju tråkigt, Jumi, höra. Men det vi behöver göra nu är att ta nästa steg. Och jag skulle vilja ändra din utstyrsel lite grann. Du ska ändå på en riktig gala. Så att jag tänkte vi ska dra iväg. Jag hittar inte på det här stället. Jag är ganska ny här om du frågar mig. Så att jag började jobba förra veckan. Titta, varför är klänningen bakom? Wow, okej, just det. Här hittar du olika klänningar och grejer. Så det är bara att ta den du gillar. Jag skulle rekommendera den här faktiskt. Den här, jag kallar den ballettklänningen. Just det. För det är den man, okay, man brukar ha när man dansar ballett. Den kostar nog pengar för dig. Ja. Just det. Den ska du inte ha då. Jag har inte råd om den. Jumi, här kan du ändra lite grann hur det ser ut om du vill ändra. Ser du, jag har varit en robot nu, en väldigt snygg robot om du frågar mig. Nej tack, jag känner mig faktiskt rätt så nöjd så här. Men du, jag bestämmer. Här har jag tagit fram outfit till dig, den här som jag står. Gå in på den. Du den måste här ändra. Ja, nej, men, titta Jumi! Nej! Det är ingen galaklänning. Jo, det är det visst här. Låt mig puffa till ditt hår lite grann. Sådär ja. Så det är lite extra. Jag kan puffa till Jennifer här också lite grann. Sådär. Nice doodle. Det vi behöver göra nu är ändra ditt ansikte lite grann. Du behöver ha lite fin smink, lite nice öron. Just det, öron här, Jumi. Ta dem längst ut till höger här. De där, okej. Ja, vad vacker du blev, Jumi. Väldigt vacker. Väldigt vacker. Okej, sätt dig här nu så ska vi se till att fixa det lite grann. Oh, vänta.
Tommy, det är väldigt, väldigt viktigt att du gör mig snygg nu. Jo, men det kommer jag... Nej, nej. Tommy, vi ska tänka på att jag ska representera mig själv på den här Roblox-galan. Det där är så mycket du, min kära mö. Det där är exakt... Eller jag kan ju ta fram några andra om du skulle vilja det. Vi har ja, ju ja, den arga Junus. Nej, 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 nej. Den trötta skulle du kunna ta i och för sig. Eller... Nej. Eftersom att du ska vara på galan så kommer du vara jätteglad. Så kommer det se ut sådär ju. Det ser nästan ut som min gubbe då. Ja, det gör det faktiskt. Ja, faktiskt. Men jag tror faktiskt jag vet vilken vi ska ha, Jumi. Och det är den som passar dig allra mest. För det är oftast det här du är. Du är nämligen riktigt sur. Nej! Nej, Tommy! Ta bort det här! Nej, jag tänker inte ta bort den. Jag kan inte se ut på galan idag. Sådär, du är färdig. Låt mig se och resultatet här. Du får ju sämsta betyget av mig. What? Nu är jag arg. Nej, du är inte arg. Du är inte arg. Här, låt mig kamma dig lite grann. What? Vänta! Du tog av dina kläder. Gör inte det, Jumi. What? Nej, du gick inte den med. Du är så knasig. Okej, här, jag behöver kamma dig lite grann. Stå still. Sådär, ja. Sådär, ja. Jumi, du är jättefin. Alla på den här galan kommer att tycka att du är superfin. Det kommer de absolut göra. Ingen kommer känna igen mig. Ja, men det kanske är lika bra då, Jumi. Då kommer jag inte kamma ut dig. Men, det är bra, Jumi. Kom hit nu. Jag ska fixa till dig. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Du behöver gå in och få en avkopplande bastutur här. Så kliv in här och ta en liten bastu. Gör det. Det här kommer bara göra gott för din kropp, okej? Okay? Och sen när du känner dig färdig kommer du ut till mig, okej? Okay? Och medan Jumi håller på att sitta där inne så vill jag bara säga det. Om ni inte ännu vet om det så finns min merch, min alldeles egna merch på pandai.se i samarbete med pandai.se, okej? Okay? Bara så ni vet om det. Tomöte, det jag brinner typ. Oj. Så varmt. Var det varmt där inne? Okej, okay, Jumi. Ja, det var väldigt varmt. Okej, ta och lägg dig här inne. Det här är ett helt vanligt bad. Helt vanligt bad, det vet jag. Just det. Ja, är det inte skönt? Nej. Det är lerbad. Den där leran kommer du aldrig få bort från dina kläder sen. Men det är okej. Okay. Mina kläder, jag ska på galan också. Jajamän, men det är okej. Okay, jag tycker du är söt ändå, om jag ska vara helt ärlig. Vi skulle faktiskt kunna göra nu, Jumi, att jag följer med dig hit. Du tar och lägger dig i sängen. Du vilar en stund. Sen så kommer du efter mig och betalar för allting, okej? Okay? För du måste nämligen betala. Jag tänker inte betala för någonting av det här. What? Ska du inte betala? Det är rånet om jag ska betala för det här. What? Vadå? Vi liksom är ihop. Vad är liksom min rabatt för att vi är tillsammans? Ska du bara sticka nu utan att betala, eller? Ja, det tänker jag. Men Jumi, jag tänker inte komma tillbaka. Nej, men Jumi, du är läskig när du är sådär. Okej, stick iväg på din fåniga gala. Okej, okay. All right, mina vänner. Hon kan inte mena allvar att hon skulle dra härifrån. What? Jag kommer aldrig komma tillbaka till det här stället. Okej. Okay. Aldrig. Hör ni det? Hör ni det allihopa? Aldrig tillbaka.